Vad är vetenskap? Vetenskap är att bygga ett torn av kunskap. Längst ner i tornet är kunskap som tagits fram och testats av många olika forskare, många gånger. Under lång tid och från olika synvinklar. Det behövs för att tornet ska få en stabil bas. Ny kunskap måste alltid byggas på tidigare kunskap. En forskare måste alltid bygga sin forskning på forskning som gjorts tidigare. Ju högre upp i tornet vi kommer, det vill säga ju nyare kunskapen är, desto osäkrare är den. Vetenskap är att vara öppen och tydlig med det man gjort så att det kan göras mer forskning och flera kan testa om kunskapen verkligen är sann. Vetenskap är också att visa upp sitt torn. Även om resultatet kanske inte blev som man hade tänkt sig. Vetenskap är att alltid vara redo att ändra uppfattning. För det kan hända att det kommer ny kunskap som kullkastar mycket av det vi tidigare trodde var sant. Vetenskap är att börja om och bygga ett nytt torn på den nya kunskapen. Vetenskap är både brett och stort. Varje forskare är specialist på just sitt område. Det kan handla om allt från rymd och medicin till konst och historia. Forskarna bidrar med sina olika delar för att bygga tornet både högt och stabilt. Vetenskap är det bästa sättet vi känner till för att ta reda på hur vi och vår värld fungerar. Ett torn byggt av stabil vetenskap ger oss nya kunskaper. Kunskaper som vi kan använda för att lösa både små och stora problem. I vardagen för oss själva och för hela samhället. Det är vetenskap.